Vi blir allt fler i Sverige. Sveriges befolkning är nu nära 9,8 miljoner. I Sverige är vi 46 000 fler människor än förra året. Störst ökning har storstäderna Stockholm, Göteborg och Malmö. Många flyttar till de stora städerna. Det är där många människor vill bo och där finns jobben. Ett vanligt år föds fler pojkar än flickor. Trots detta brukar det vara fler kvinnor än män i Sverige. Det är för att kvinnor lever längre än män. För första gången är det nu fler män än kvinnor i Sverige.